äntligen i säng efter en sån där nålsöge vecka. Det har varit så tajt med tider med alla mina aktiviteter så att jag har fått vända mig ut och in, och det är därför jag kallar det för nålsöge vecka. Alltså det är som att pressas igenom ett nålsöga för att hinna med allting. Träning på tidiga morgnar och uppesittar kvällar med massa bokföring och papper och grejer. Resor, utbildningar. Men det har varit kul och jag har klarat av det igen. Jag vet att jag fixar det. Jag har hög kapacitet. Och det har varit fantastiskt roligt och lärorikt att ha tillbringat helgen på Stiftsgården Stjärnholm och utbildat i katekumenatsledning. Nu har jag en vanlig normal vecka framför mig med vanliga raka arbetsdagar och träning och normala fritidsaktivitetstider. Det ska bli skönt.